Sådär, det här är Fredde som ska spela lite League of Legends. Och i den här första videon kanske jag kör lite allmän tutorial för de som inte kan spela så värst bra. Idag spelar jag en match mot AI, mot bots. Och jag kommer att spela Morgana. Jag kommer vara i en supportroll också. Vi kollar lite mer vad vi har för karaktärer med oss. Jag kommer att vara i samma lane antagligen som Ashe har varit där, bågskytten. Så har vi även en lönnmördare här, Talon. Han kommer antagligen gå midlane också, två stycken som antagligen kommer gå toplane. En vovve och en viking. Nu ska vi se om Ashe vill ladda någon gång också. Så här, nu ska jag ta det sig lite. Sådär, ja. Så här ser det ut för de som inte har spelat tidigare. Det finns två baser här i våran, här i fiendernas. Målet med spelet är att komma till motståndarens Nexus, den här lilla mojängen här, och förstöra den. Och då måste man ta sig igenom deras torn först och främst. Och ända ner till mitten. Och ha ihjäl några stycken motstånd på vägen. Det finns en hel del items som man kan köpa som gör en starkare, men det kräver guld som man får under spelets gång. Eftersom jag har support så ska jag ha en sån där. Det finns lite olika items för supports, det är den jag brukar tycka om. På Morgana. Spring iväg! Så här nere har vi botlane. Hit brukar en så kallad carry gå, en som gör mycket attackskada. I det här fallet Ashe. Här är midlane. Hit brukar en magiker gå ofta. Och här är toplane, här brukar gå två tankiga karaktärer gå. Fast nu blir det lite småkonstigt här med fördelningen. Så ja. Det där om vem som går var också, det är ingenting som står som är inbyggt i spelet, utan det är liksom någonting som växt fram över tiden med turneringar och sånt. Så det är liksom så som folk tycker det ska spelas. Man kan egentligen göra lite hur som helst. Här ser vi också en gör som är skada och en support för botsidan. Oops. I missed. Jag vill att Olaf ska gå på topp. Mitt jobb är i princip att skydda Carrie till att det går och försöka se till att hon inte dör. Och hjälpa henne forma. Nu tar jag mycket skada här. Försöker bli på kills också. Som det där. Oro. Yes. Det händer mycket här i början. Jag är fortfarande sur på Olaf som inte vill gå hem. Eller byta lane. Folk som inte gör som man säger får man leva med i det här spelet. Olaf noob. Som ni ser här har vi en massa minions som kommer från vardera håll och slåss mot varandra. Det är den bästa, som slåss mot champions också om man kommer för nära. De gör inte så mycket skada, men när det blir många så kan det bli jobbigt. Och man får huvuddelen av sitt guld genom att ha ihjäl minions. Hashtag Olaf.
Det är så kallad farming. Ah! Tycker de är lite väl aggressiva här. För att gå back. Gå tillbaka till basen hela lite. Då uppgraderar vi den här. Man köper items som uppgraderar in starka items för det mesta. Så hoppas kunna bygga upp till den här så småningom. Och jag har en teleport upp som jag har valt till den här matchen. Så. Varje karaktär har för övrigt 4 stycken abilities som de kan lära sig under spelets gång och levela upp som är starkare. Man, kill him. The skills. Försökte låta henne få det, men det gick inte. Så jag hittade ihjäl honom bara så fick han missa lite assist-guld. Just om vi kollar på Morgana här som jag styr. Hon, hennes Q är den där bollen, som har ett W ability som gör skada över tid på marken där. De har de tangenten man, som de motsvarar när man aktiverar dem. Q är väldigt bra i och med att den låser fast fiender som inte kan röra på sig en liten stund. Så att Ash kan peppa lite på dem. Och där har jag också min E med en liten sköld. En bollformad sköld som dyker upp. Den blockerar skada från spells och dessutom negativa statuseffekter. Nej, bort. Bort från min carry. Min mana potion är lite lågt med mana. Varje karaktär har också en passive som, som i princip alltid är på. På Morganas fall så är det man får så kallad spell vamp. Hon healer när hon använder, gör skada med sina spells. Så här gör jag magisk skada på dem då hela lite, allt eftersom. Dum. Så det ser som blockerade jag skadan som när bomben hade gjort på Ashenas. Kan köra Morgana som en så kallad carry också, men jag tycker om att köra den som support. Så kan jag gå över till carry-rollen mer om det behövs. Det vill säga om alla andra är fullkomligt värdelösa. Vilket händer ibland. Och nu har jag även fått min ult, som det heter. Ah, goddoy. Den är lite mer speciell. Så vi hoppas kunna demonstrera någon gång hur den funkar. Se om Ash kan farma lite här. Nu när det inte är någon motståndare i en lane. Här kommer Zillion tillbaka. Gubben med klockan. Ska man kasta tidbomb på folk? Nu har jag riktigt dålig med mana, så det är inte mycket jag kan göra just nu, men... Kommer Ezreal tillbaka också. Den där snorungen.
på någon annan liksom, blån eller fjant. Ja, det gör. Nu är min teleport upp igen, så jag tror att jag går back och köper lite och helar igen. Jag ska också tillbaka med mig. Och nu kan jag få uppgradera min item här. Så nu har jag mer ability power som påverkar mina spellstyrka. Cooldown reduction så att de och mina abilities laddar upp snabbare. Jag får guld per sekund eftersom jag är en support. Det behöver jag. Och ökar på min mana regen också. Så. Nu teleporterar vi ner igen till Ezreal som håller på att försöka ta vårt torn. Lilla snorang är det. Bort. Det här itemet kan även köra sig sådär. Ja, han gör mycket skada på mig. Det var inte så bra. Faktligt. Itemet jag har gör också att jag får guld när jag skadar fiender med mina förmågor. Oh no! Det var en Ezreal Altered igen, mitt inne i lutt. Det gjorde ont. Pojke även kom undan också. Well, whatever. Jag kan köpa lite stövlar så jag kan röra mig fortare. Det finns väldigt många items som påverkar, som man kan köpa under spelets gång beroende på karaktären. Det finns alltid några rekommenderade som man kan välja mellan också. De här är mer anpassade för om man ska köra Morgana som en near carry. Jaha, så. Men jag har i huvudet vad jag tycker om att köpa istället. Så. Det finns, man kan också sortera efter olika saker. Så, som saker som gör rustning, saker som gör ren attackskada och sånt. Men ändå, det kan ta en stund innan man lär sig vart, vilka saker som är bäst på vilka karaktärer. Därför finns det bra guides för det, så. Alt! Oops. Well, okay then. That happened. Hade det varit mer optimalt om Ash hade fått kills, för man får mer guld för att faktiskt få dödar hugget istället för assists, men hon får lite i alla fall, så hon får vara nöjd med det. Jag ska se vad hon bygger för någonting. Ash bygger rent skada än så länge. The BF sword. Jag kör lite dåligt med mana, ser jag. What? Är det minis som tog? Whatever. Oh, min ulti upp igen. Yes. Bra jobbat. Ta dem. Bra jobbat. Minions gör skada. Jag passar på att ta en minion då och då, men hon har ändå inte hinner till dem.
Det ska man inte göra som support egentligen. Man ska förlita sig på det guld man får från items. Men det här är bara en bot match, så who cares. Bara så jag vill ligga under med 9-11. Du, vad brukar jag gå härnäst? Ska vi se. Ability power. Just det. Den brukar jag ta. Ett föremål som låter mig... Så förutom att det ger mig en massa mana regeneration, gör jag kan hela en allierad i behov. Jag har inte riktigt råd med hela itemet ännu, så jag får ta med delar. Allt. Oh, a zillion salt. Så jobbigt. The plays. Eller ash salt. Bara en gigantisk jättepil som kommer att smälla dig i ansiktet. Stannar det i någon sekund. Bäst med händelse salt, men den kan egentligen färdas över hela kartan. Så hon skulle kunna skjuta från basen rent tekniskt sett. Om hon har tur. Så, nu kan vi egentligen slåss mot tornet lite här. Fördelen med torn är att de alltid slåss mot minions först. Så länge man inte attackerar en fiende-champion. Så vi kan lugnt stå här och bryta sönder tornet. Aha. Oops. Jag blir lite stark här faktiskt. Det är bra att minst när hon på det här laget verkar veta vad hon gör. För... Annars... Ja. Jag såg att cirkeln blev röd där ett sekund. Nu har Tornis hade skjutit på mig sen för att det inte fanns några minions. Jag stack därifrån. Och så puffar han iväg, som Ezreal alltid gör. Ska vi se om han är kvar här borta? Det är inte en ward, så jag ser honom inte. Nej. Får lite praise också. Bakgrunden här. Ezreal. Jag har en dark binding med ditt namn på det. Level min ult igen. Ska vi se om vi kan hjälpa topp lite.
Chaos Crucible. Och så tar jag den här. Behöver jag mer cooldown reduction? 10, 20, ja. Man kan ha som mest 40% cooldown reduction. Så det är en annan sak att tänka på. Som inte köpt mycket. Det är mycket att tänka på när man köper items rent allmänt. Många står där sådana unique. Det betyder att man inte kan köpa flera av samma item och hoppas få samma effekt flera gånger. Vilket jag har sett en hel del nybörjare göra. Så det här itemet var bra, det köper vi 5 stycken av. Det funkar inte så bra i längden. De klarar sig nu. Okay. Kanske inte behöver mer hjälp här då. Jag har koll på botlane också, de håller på att avancera motionen lite, men jag har tid. Det hjälper att ta tomt med sina. Inte för att jag gjort så mycket här uppe. Får nog gå bort igen. Teleport. Förutom de 4 abilities varje champion har, kan man välja till 2 stycken så kallade summoner spells. De kan man ha på vilken champion som helst. I alla fall så har jag teleport och jag har flash som får mig teleportera en kort sträcka, fast omedelbart. Det är bra för att ta sig ur kniviga situationer. Och det är den spell man ser de allra flesta har. Jo, oh, Mundo. Jag såg en fiende Mundo i skogen där igen. Mundo. Dr. Mundo. Så. Oh. Han var visst på en killing spree. Men man får bonusguld när man dödar honom. Det var en bra färs. Och nu håller vår midton på att det går till helvete nu. Jag vet inte var mid är någonstans. Alt. Oh well. Det var en auto-attack. Som att Ash, inte som att det går dåligt för Ash rent allmänt. 11 kills. Oh, nu vill jag nästan se hjälp med att döda draken. Djungeln här är full med monster som man kan döda för olika bonusar och extra guld. Draken är en av de starkare, eller näst starkast. Ult. Kanske lite onödigt, men whatever. Därför är den jättestor. Nu undrar jag vad normal igen. Nästa scen är mina favoritkaraktärer att spela annars också. Med sådana karaktärer som blir löjligt stark mot slutet på spelet om man spelar honom korrekt. Här är 4 stycken, det är inte så bra. Sin ult, han regenererar jättefort. Yes, real. Come on. Så ja. Jag såg den där lilla flashen som Ash gjorde för att få ihjäl honom. Oh, där kommer Ezreal ult, okej. Okay. Också en som kan gå över hela kartan. Hej, det är bra.
Oh, fiddlesticks. Också. Han suger livet på henne, helt tråkigt. Okej. Okay. Ja, hon skulle få den där. Det är gyllene skenet var en särskild item som gör att man blir... man inte kan skadas. Några sekunder. Men man kan inte göra någonting själv heller, så... ingen aning vad de menar med det, men... jaha, 4000 guld menar hon antagligen något annat. Ja, då kan det vara läge att gå tillbaka och handla lite. Jag ska handla och jag tror att... ska vi se, där är den som... gör att man kan bli så bra, jag ska ha en sån faktiskt, den är bra. Den är väldigt bra på Morgana också. Oh, där kommer den här spilflygande över halva kartan. Min teleport är uppe, men vart ska jag? Nej, jag går mitt, så vi ser vad som händer. Nästas massa skador från tornet. Oh no, fiddlesticks! Oh god! Oh, Zillion har en sin ult också. Som är den mest frustrerande ult i spelet för fiendesidan. Han når 0 HP, så dör han inte utan han återupplivas. Det är en liten fönster på några sekunder. Och nu tog jag sig över turret. Satan lilla. Vikingen, typ. Fast honom går det inte riktigt så bra för. Det är han som Nasus proklamerade som noob i början av spelet för att den vägrade gå topp som Nasus ville. Mäster J. Ännu en irriterande champion. Ett slags bot. Låsa fast honom. Oh, okej. Okay. Kill him. Han sprang rakt förbi dig, Olaf. All right then. Good job, Olaf. Lås fast och... skönde marken. Åh, så nära. Sen är det inte Ash, det är sin old uppe där. Man kan se på sina allierade om de har sin old uppe eller inte. Den lilla gröna pricken där. Oops, nej, hit him in igen. En hjälte jag är. Oh, jag ser. Ja, det är rätt många här. Nu sticker vi, tror jag. Ja, nu kommer Nessus. Åh, det här var inte bra. Ser nu varför Master Yi är så big. Det
dels kan hela sig och dels kan göra så att han inte... ...kan attackeras. Bort. Han gör sin lilla attack där. Hallå? Oh, nu kommer. Men han sen så. Too late, Nessus. Vad snabb var du på. Nästa gång. Bort, Israel. Oh, well. Oh, no, oh, no, no, no. Åh, han hade åldrat sig. Åh, den jäveln. Åh, zillion. Bort. Whatever. With Walker. Okej, okay, nu ska jag gå för Rabadons Death Cap. Det är typ en av de starkaste sakerna man kan köpa som en AP, Ability Power-karaktär, eller AP som det heter. Man vet att man är en AP-karaktär när man kollar på ens abilities och alla har sådana här gröna siffror i skadorna. Det betyder att de baseras på den här siffran, Ability Power. Är det orange siffror så baseras det på Attack Damage. Nu går de för draken igen. Så nu har vi två drakbonds här. Så vi, där kan man se vad de är. 6% extra attack damage and ability power och 50% mer skada till torn och andra strukturer. Så det är bra att ta draken när man kan. Nu är även den starkaste extra monstret i League uppe, ser jag. Det är Baron Nashor som bor här borta. Då får man en ganska starka bonusar när man besegrar den. Men det är inte helt lätt. Det brukar kräva minst den är tre ur laget, om de är starka. Doktor Mundo. Mundo är definitivt inte inspirerad av Dr. Jekyll och Mr. Hyde. Jag får bort Mundo. Så ja. Oh, good shot. Får man en ashpil i ansiktet kommer man ha en dålig dag. Oh, screw you! Okej, okay, använder sin zillions. Inte för att jag tror att det kommer hjälpa honom. Så. Sonjas heter det. Zillion benen. Nassus! Jag kan inte skydda dig mot sån skada. Oh god! Kommer att använda den också. Nu är Ash borta här och tar röda monstret. Har man den buffen som du ser här så gör man lite extra skada. Men resten man gör skada över tid. Oh, det var tre stycken. Bort. Fiddlesticks, oh, Fiddlesticks soldier. Oh dear. Jag försökte göra honom, vi kan inte. I'll have my revenge.
Det tar sin lilla tid att lära sig vad alla karaktärers förmågor och gör, men... Ja, spelar man tillräckligt länge så kommer det naturligt. Det hjälper också att spela så många som möjligt också. Det är ändå över 100 stycken champions i spelet. Vi har fått en slow pause där. Ja, en Mundo Alta, så det är väldigt svårt att göra honom. Au, vi var slow. Nu är det väl många här. Ja, jag sticker. Fem tusen guld, okej. Okay. Aha, du kan inte se mig för jag är i busken. Ja, nu kan jag skaffa min Rabadons. Increase ability power by 30%. Så nu har jag 407 ability power, det är rätt nice. Nu gör det mycket skada på mina förmågor. Och nu har vi börjat ta deras inhibitors också. Ska se vad jag ska köpa här. Vi köper den, tror jag. Ja. Why not? Inhibitors är de här sakerna här. Och om man förstört en sån så betyder det att man börjar spana superminions i såna här stora besar. De gör mycket mer skada och mycket svårare att döda än vanliga minions. Man måste döda minst en för att kunna skada Nexus som man gör här. Och nu verkar det som att spelet tar slut så... Och det gick bra till slut ändå. Så, det är så en ligmatch funkar. Hoppas det var lite informativt i alla fall, men inte bara svamlade. Vi ska se om det blir några fler, kanske mot riktiga motståndare sen också. Tills nästa gång.